Nu finns julens nyheter här. Finns på jumemerch.se. Oh yeah! Hörrni, äntligen har jag fått hem min merch. Min julmerch. Så nöjd med den förresten. Finns på jumemerch.se. Okej, slut med smörandet här, Jumi. Vi ska spela. Om det ens vill ladda in det här spelet. Hallå? Så, vi ska spela Adopt Me idag. Jag är taggad. Är inte ni taggade? Jo, vi är supertaggade. Som ni vet, jag har ju mitt flotta hus. Alltså, säg inte det. Alltså, byggarbetet på mitt stora miljonärs-biljonärshus går väldigt sakta. Jag har väldigt dåligt med möbler. I know. Jag skulle behöva fixa ett kök. Är det någon som vill hjälpa mig eller? Skriv det ner i kommentarsfältet. Är det någon som vill hjälpa mig fixa mitt hus? För Jumi kan inte bo så här längre. Eller hur? I alla fall... Jag tänkte jag skulle ladda in min schyssta dubbelbil. Den där. Faktiskt. Alltså. Varför brummar den inte? Jag hör inte att den låter. Okej. Okay. Ja. Jag tänker att den borde morra till liksom lite för att det är en cool bil. Eller hur? Här var det stopp. Okej. Okay. Backa runt hörn, det kan vi. Eller? Men alltså, vad fasen? Okej, Jumi. Nu måste du köra lite rakt. Okej, så. Jag skulle vilja byta färg på den här bilen. Jag gillar inte att den är röd. Absolut inte. Ja, oh, nice. Nu är vi på väg. Tycker den här bilen är så himla tråkig. Jag skulle nog hellre vilja ha en sån där. Och så dit, den kostar ju lite. Vad kostar den? Är det där Robux? Det måste det vara, för det är inte det här pengarna. Okej, nej. Faktum är att jag är superhungrig. Om ni hör min mage så, ja. Det är min mage som knorrar för jag är så hungrig. Jag tänkte att vi ska åka in till stan. Tänk om vi kör på någon här. Okej, vi kunde, vi körde på någon, men det var lugnt. Det finns ju så mycket roligt man kan göra här. Och jag missar massa roliga ägg, vilket är lite tråkigt. Jag trodde de äggen fanns kvar, men tydligen var det limited ägg. Jag vet inte, varför tog de bort dem? Du vet, de här roliga äggen, vad var det? Det var inte, djungeläggen finns ju kvar. Men det fanns ju massa andra spännande ägg som de har valt att inte ha kvar, eller? Har jag missat någonting? Men jag tänkte, eftersom att det är snart december, det är snart jul, så är det absolut ett måste att köpa en sån här gift, alltså gåvopaket, eller ett paket säger vi. Det står ju gift, men jag säger ett paket till mig själv. Och vi har ju tre sorter, vi har den där. Vänta lite. Har vi fyra stycken? Nej, okej. Då fattar jag. Vi har tre paket. Vi har den där, litet. Vi har stort. Eller så har vi den här massive paketen. Och jag tänkte att vi ska köpa den här. Hur mycket procent är det att vi får? Oh, okej. Vi har inget. Vad kan man få i det här egentligen? Vi har följare här också. Jag kanske ska skriva hej i alla fall. Alltså jag skriver allt det hej. Oh, jag är tydligen VIP här. Hur blev jag VIP? Ja. Okej, om man är legendary då kan man få den här coola, vad kallades den? Är det typ hoverboard förmodligen? Titta vad roligt. Oh my god. Vad var det där? Det var min mobil, jag vet inte vad den larmar. Nu ska vi ta och köpa. Vi tar och köper den här, okej?
Hur köper jag den? Ah, måste jag trycka, nej. Jo, men det, okej, okej. Nu fattar jag. Har, jag måste kanske flytta på bilen. Är det så att bilen står och stör här, eller? Nej, nu, buy massive paket. Ja. Nu gör vi det. Alltså, den är enorm den här, att jag ens orkar bära på den. Det är helt stört. Ska vi ta öppna den? Ooh. Jag fick en komman! Var inte det 0% att man skulle få det? Alltså, nej. Det var, jag fick en sån där shake. Okej, nu ska vi gå fram och kolla här. Fick en katt också. En katt och en shake. Va? Nu hänger jag inte med. Eller fick jag... Okej, jag fick den här. Okej, det var uncommon. Ovanlig. Och det hade jag ju faktiskt 10%. Men var kommer den här katten ifrån? Är det någon som har giftat mig den här katten? För jag tror inte jag haft en sån här tidigare. Jag fattar ingenting just nu. Ah, bara för det så tänker jag att vi köper en till. Hur mycket kostar den här? Du köper vi den! Woho! Vi har till och med råd att köpa en till, tror jag. Vi öppnar. Är det en hundmugg? Vad är det här då? Den var väl... Nej! Nu kan jag gå ut och gå med katten i ett koppel. Ett sånt här flexikoppel. Och det var rare. Det gillar jag, okej. Kom igen katten, nu går vi ut och går. Kan jag göra så här? Kan jag sitta i bilen? Ja. Åh, nej. Okej. Jag kunde sitta i bilen och gå ut och gå med katten. Kom igen katten. Går den igenom här med? Nej, okej. Alltså, vad konstigt. Okej, då har jag fått den med. Vet ni, vi har ju faktiskt råd. Ska man inte köpa en till? Okej. Okay. Alltså, jag har varit extra snäll den här julen. Så att, inte för att det är december än riktigt, men... eller är det? Snart? Ja, men jag har varit extra snäll det här året. Så jag är värd att köpa en till. Ooh, den här var ultra rare. Vad ska jag göra med den här? Gud vad coolt, vänta. Om vi skjuter upp här. Åh, det här var det coolaste. Håller ni inte med? Det här var så coolt. Okej, nu måste vi testa här. Jag vill upp i det här trädet. Okej, det var ju rätt så långt bort. Ska vi testa att skjuta upp mot bron här? Woo! Nu vill jag väl ställa mig där uppe också. Åh, nej, nästan. Nästan. Åh, om den här flyggrejen åker iväg. Skulle man kunna åka med den fast efter? Jag vet inte hur långt den här räcker, men jag testar att skjuta upp här. Ej, varför funkar det inte där? Var det för högt det där? Det här funkar skitbra. Och jag kan, nu behöver jag inte ha en bil längre. Utan nu kommer jag åka så här emellan träden och husen. Hela tiden. Jag är typ som Spider-Man. Hörrni, jag har ju typ koll. Men ändå inte. Men jag ser alltid när det kommer uppdateringar i Adopt.me. Men ni måste spamma mig nästa gång de släpper ett nytt ägg. Jag ska vara först på det, okej? Men tills vidare så kommer jag faktiskt ta och dricka mitt te. Ser ni? Det här är mitt te. Det är hallonte faktiskt. Jag ska dricka det just nu och så får ni ha det så bra. Eller hur? Hejdå!